Så det var en del vi kunde gjort bättre. Jesper Karlsson, glädjande. Ja. Min fråga, jag vill inte vara för negativ, men 8 minuter på 2 matcher. Ja. Hur är tanken med honom med tanke på att han är i sin livsform? Och han ger det någonting extra? Jag vet inte, han är i sitt livsform. Han har gjort en bra sista månad innan. Han var skadad 5 månader förra hösten och sen så gjorde han knappt några poäng. Alltså, nu har han varit på sista månaden. Han har varit jättebra innan också. Jesper pratade, hade ett långt snack med honom igår. När jag bytte in Anthony så säger jag till Anthony, så till Jesper att han ska stå för isbacken i första krysset bara. Så det gör han det, så det är jag jätteglad för det. Sen kan vi diskutera val av spelare och det kan vi hålla på med hela jävla natten. Jag tänker min syn på honom. Ja, ja. Jesper ändå. Ja, ja. Det är inte populistiskt. Men du tycker att han är fantastisk. Ska inte Alexander Isak eller Viktor Gyökeres, vem ska inte spela då? Jo, men jag pratar om 8 minuter på 2 matcher. Ja, men vem ska inte spela? Det är ingenting personligt. Nej, men ska inte spela. Jag får ta ut 11. Vem ska inte spela? Vem hade du förändra en formation? Behöver inte vara 4-4-2. Spela 4-2-3-1. Om du får önskap, du får göra precis. Ursäkta mig, du får göra precis vad fan du vill. Jag är inte på önskap. Åka inte med det tjatet. Det här är ingenting. Varför? Varför är det personligt? Det kommer inte att säga. Du var den sista 5 av 6 matcher igen. Vi har inte med 5-0 så står du och gnäller. Jag gnäller inte. Jag frågar om Jesper Karlsson. Det är en spelare som kan hjälpa dig på en andra plats. Det är ju jätteroligt att komma in i mål. Jo, men det är ju så glädjande. Jag vill bara veta. Jag vill bara veta hur det snabbt går. Det är så här, när jag kommer hit till den här studion så har du stått här och tjatat. Ja, det har jag. Så kommer jag hit. Ja. Och jag frågar den här frågan. Gånger, för jag åker inte stå på att du behöver mig. Inte. Det är så jävla dåligt. Ni är 4 man som konfronterar mig. Vem? Med frågor efter matchen. Jag vunnit med 5-0. Men du börjar defensivt att du har vunnit 5 av de sista 6 matcherna. Så förbundskapten måste du. Sluta. Du har representerat 10 miljoner människor. Och du hoppar på någon som är yngre än dig. Vad representerar du? Sverige såklart. Varför ska jag inte göra det? Oh, fan. Vad? Vad är det för grej då? Vad ska du säga någonting annat? Bra. Varför? Vem ska du representera annars? Tränare, du har ju varit tränare och varit högsta nivå. Ja, du har ju spelat fotboll på högsta nivå, eller hur? Ja, det har du. Vi tar en liten det är så dåligt. Det är så dåligt. Nej, det är väldigt dåligt. Du snackar skit efter en match när vi vinner 5-0. Du pratar för mycket just nu, för du blir aggressiv. Varför? Vem ska du representera annars? Vilket annat land? Serbien, vill du säga det eller? Är det det vad du försöker säga? Janne, nu slutar vi. Det är ett jävligt dåligt svar. Janne, jag representerar dig lika mycket som alla andra. Nu pratar vi fotboll istället igen. Det har du också glömt. Det svaret kommer inte jag heller glömma. Och det är dåligt. Och det är ganska lågt för en förbundskapten att göra det och säga det som du sa nu. Vilka representerar du? Bojan och Janne, det är tar jag en fråga här istället. Janne? Jag ser till dig helt ärligt. Jag bara tittar på honom. Ja, Janne, avsluta, berätta någonting. Vad är du mest nöjd med? Nej, jag är inte nöjd med någonting. Det är helkast, ja. Vi skulle ju säga att Jesper Karlsson är 10 minuter till så hade alla varit nöjda. Det är så tråkigt att höra. Om jag kommer hit med förlorat med 3-0, då fattar jag. Då får jag vara defensiv och prata. Vi vunnit med 5-0, så ska jag vara defensiv. Ni står 4 man och ska konfrontera mig med frågor. Men det var inte, fy fan vad det dåligt. Det har inte gjort, Janne. Tack för idag. Vi ses en annan dag. Hej, hej. Det är vi. Tack så mycket. Janne Andersson, förbundskapten. Och så lyssnar vi till kaptenen istället då.